Trots det har man fått ut fortsatt bygglov, fortsatt tillstånd för skrot, trots att länsstyrelsen har känt igen den här handeln. Den här killen gick mellan, jag ska bara ta det som ett exempel, han gick alltså in mellan 1985 och 1990. Gick han in och blåste cementfabriken i Slite på mellan 6 och 7 miljoner kronor. Han har sitt och skrivit bluffavtal med Gotlands kommun 1994. Underskrivet, vad heter han? Ordförande. Gotlands kommun. Så, vad är han? Rolf Åberg. Underskrivet av Rolf Åberg. Och sådana personer, det kollar alltså länsstyrelsen och kommunen under sina vingar. Det är en företagare som vi måste ha förtjänst på det här vi gör. Vi måste ha en vinst på företaget. Så att vi kan tillföra pengar till företaget för att utveckla det här. Vi har alltså inte haft en chans under de här åren. Och den här Tage Ruber, han har alltså haft mer svart personal anställd än han har haft egna arbetare. Vi kan inte vända oss till polis, vi kan inte vända oss till åklagare, för vi nonchaleras totalt. Eller det är om de tar upp anmälan och sen skriver de av det, lägger på att de inte ens är intresserade. Nej. Där får man lämna liksom inte sin kontorsrum på polisen. Och det är samma er här, ni lämnar till lokalen. Det finns en sanning och en verklighet utför de här rummen. Och det har ni inte brytt er under 21 år när det gäller mig och min familj i alla fall. Och man kan inte åsidosätt och gå ifrån konkret fakta och samt det som är dokumenterat svart på vitt, samt video. Man kan inte gå åt sidan efter eget behov. Men jag tänkte att vi skulle dra igång de här videofilmerna. Men ni ska få lyssna på ett band här och det är... Bo Dahlö, han är regionsdirektör. Jag ska se på det här. Yeah, no, we have this. But they're right, no.
Det kommer alltså från vår dag. Det är alltså ingen sanning i det här. Att gå upp och det är att ta livet av honom, det är helt fel. Och skärkloken av honom. Vad är det för jävla sikt? Vad är det för människor? Vad gjordes den här inställningen i vilket sammanhang? Det är så här att vi har alltså, Gotlands kommun har alltså sedan 1992 satt viten på skrotgården handelsbolag. Ja, men jag menar nu själva det här telefonsamtalet. När och var spelade du in det? Hemma det är hemma. Vad så hemma? Ja. Var det, var det var telefon? Det var telefon. Jag är så tvungen här att använda videokamera och bandspelare för att få svar med oss. Så långt här. Alltså länsstyrelsen och kommunen behandlade med oss. Jag åker på polisanmälan efter på polisanmälan. Vi får dit med bandspelare. Vi får dit med svensk lagbok. Och vi får dit med videokamera. Tack och lov har jag fått de här. Alltså, jag har fått de här polisanmälningarna avskrivna. Alltså. Mm. Och det är allt från hot mot tjänsteman, övergrepp i rätta, mer. Har jag inte med mig den här så har jag åkt in. Och det är klart bevis att folk alltså inom länsstyrelsen och kommunen håller varandra bakom ryggen. Alltså. Den här Bordalu, det här handlar om att han har fått en kostnadsräkning av mig som gäller från 1992. Och fram till dagsdatum. Vi har sett att det är 3 miljoner kronor. Det är alltså små pengar som vi har begärt i ersättning för Gotlands kommun. För att de i strid mot viteslagen har satt vite på skrotgården. Vi vinner det här målet gång på gång. Kommunen fortsätter ändå och driver samma ärende. Båda har vägrat här. Alltså han åsidosätta förvaltningslagen. Vad heter de här kommunjuristerna? Patrik Pettersson vägrar att svara på mina frågor. I mina brev. Man svarar på vad man tycker är lämpligt från deras sida. Men man lyfter medvetet ut konkret fakta i och omkring här. De